Okej, okej. Ja, men då säger vi väl så. Hon får sova i kyffet. Okej, okej. Och ni får sova i svinstia. Att frillan är Runars tjej. Okej, okej, okej. Vänta lite nu. Varför kan hon inte vara min tjej? Okej, Runar. Du får bo kvar om... Ja, okej. Det är inte rättvist!